Ja men tjena som alls, det är Domus här och välkommen ska ni vara till en ny video. Idag så kör vi min nya serie som jag planerat på ett tag nu, YouTuber vs YouTuber. Idag så kör vi mot Emil123M1. Ni, jag kommer lägga hans kanal i beskrivningen och vi kör. Det vi kommer göra, vi kommer köra tre stycken, eller först alltså, vi vinner tre sådana här matcher först, som är best of 5. Så Best of 5, kan man säga ungefär. Så den som vinner tre sådana här matcher först vinner själva videon, matchen i videon. Så han vann en runda av första matchen. Så okej, okay, så vi kör bara lite helt enkelt. Ja, PigPPR för YouTube. Och vi får se hur detta går. Swish, en liten laggig server faktiskt. Det var jättekonstigt, jätteknasigt. Från konstig anledning så har jag fått över 100 MS lite då och då, vilket är jätteskumt. Så vi ska se, förhoppningsvis så påverkar inte FPS mig för mycket. Ja, nice, så nice. 1-1 på första matchen. Så jag kommer, någon kommer få tre här, antingen jag eller han. Och då vinner man en match och man måste vinna tre sådana för att vinna allting. Så vi ska se, han är en duktig PvP-are. Och jag har inte kört så mycket Minecraft precis nu och jag vet inte riktigt hur bra han har, eller hur stor skillnad det är på oss då. Oh shit, 0,0, fan. Det är 0,5 andra ord. Hoppas jag rekord med rätt mikrofon. Shit, jag får fixa det sen. Just nu är det fel mikrofon, sorry. Åh nej, vad jobbigt. Ni får tåla med den här dåliga mikrofonen ett tag. Glömde byta, men tänk inte ändra match på grund av det. Så vi ska se till här. Bara rusha in, han failar med sitt fiskspö, det är lugnt. Nej. Åh nej. Uff, tur, slag. Inte bra på den här mappen. Oh, nice, härligt. Vi måste fixa mic efter det här, verkligen. Shit, det här är inte kul. Okej, 2-2. Uff, jämnt. Kom igen, sätt lite skott nu. Kom igen, ingen. Inte lag spikes än. Några härliga ping hits. Ett gott i skott. Kom igen, gratis skott här. Yes, no man. GG. 1-0 matcher och jag måste vinna tre sådana här. Men jag blir snart tillbaka, eller jag ska bara byta. Så jag klipper lite snabbt här. Okej, så så challenge en gång till efter en jämn första match. Så där, nice. Så just 1-0 helt enkelt och jag måste vinna två till för att vinna den här matchen i den här första YouTuber vs YouTube-serien. Nice så. Vi sätter igång andra nu och nu har jag min bättre mic. Ja, det har jag, härligt. Sorry för det. Jag glömmer ibland bort ibland. Ping 33. Shit, den är normal. But det laggar ändå. Okej, det slutar laga. Okej. Kör. Okej, nice. Nu kör vi. Första rundan. Lag. Lag spikes. Vänta. Okej, nu kör vi. Lite lag. Nu kör vi. Härligt. Första fyrträven. Kom igen här. Innan den här. Mova bak lite. Vänta på ett gratis. Nej, jag missade mitt gratis skott. Nu går vi bara in. Det där lilla laget beslutar också. Ingen bra resurs. Väldigt mycket lag. Nice första lag i alla fall. Första runda. Vi har det här. Kom igen nu. Nu kör vi. Bara inte bowa lite. Okej, bow. Jag tror han ska hoppa upp. Överraska mig. Nej! Vad? Nej! Ni såg inte där. Kan jag tagga över det? Ni ser inte vad han vann med. Nej, ni ska inte se det där. Shit. Jag blev räckt. Nej. Jag såg det där piskot komma mot mig. Sådär någonting. Shit. Rätt. Lagget är härligt. Shit. Två ett an. Nej, swish. Lagget är nu. Laget finns verkligen på den här servern.
Jag väntar lite, vad säger jag åt det? Det är så synd. Jag önskar verkligen att de kunde försöka fixa det på något sätt. För det är lite lag ganska ofta. Det är lag väldigt ofta på den här serven. Boom, ett skott. Kommer slag in han inner. Ja. Kom igen, innan var. Slå nu på laget. Lagslag. Nej. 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 Hallå. Nej, jag förlorar connection. Jag förlorar connection. Damn. Ska jag ge. Funkar mitt internet? Hallå? Jag kom inte in på Swish. Krascha Swish. Jag var på väg att vinna den här rundan. Nej, det är så otur. Jag kommer snabbt. Va? Jag kommer snart tillbaka. Ja, okej, vi är tillbaka. Lite tekniska problem. Internet. Allt möjligt. Men som det står just nu står 1-0 till mig i matcher. 2-1 till han. Vi fortsätter från det. Så han behöver bara vinna en runda till. Och jag måste vinna två. För att vinna den här matchen. Det var lite synd. Känns som jag hade den där rundan. Men sånt som händer. Och man vet aldrig vad som helst kunde hänt. Åh nej, jag gick rakt in i elden. Kom igen. Få lite lucky hits nu. Nej. Okej. Lobby. Liv. Hub. Han vann den här. Sådär. Okej. 1-1. GG. Så. Challenge Emil. 1-2-3 med. Sådär. Nu. Nu står det 1-1. nej, min ping. Vänta, jag lämnar. Ja. Hallå, vad är för luggage? Den där är normal, den här ska 121 fortfarande. Normal. Normal. Okej, okay. Så. Ping. Någonting helt fel. Okej, okay. Nu ska det nog gå. 1-1. My god. Ingen bra dag att spela in på. Men det är som det är. Förhoppningsvis så kommer vi kunna få ändå en hyfsad video att den går igenom ändå. Jaha. Vi får se. Okej, 1-1. Nu kör vi. Den här banan. Väldigt bra bowbana kanske. Nej, jag har ingen aning. Jag ska inte låta smart. Vad är detta? Jag ska bara spela. Laget är här. Back off, bro. Vad vill jag med bowen? Oh, nice. Oh, jag blev så spänd där. Det där är bara sjukt. Om det där var MCSS-skulptur är typ aldrig hända. Det är som annorlunda PP på Swish tycker jag. Därför är bowen väldigt bra för mig. Den liksom... Den är liksom likadan på båda serverna, stort sett. Ah. Nej. Nu är det bowspam. Ah, bop med dig! Nej! Vänta, okej, kom igen idag, en tagge till. Det här ska vi kunna fixa. Kom igen, nu kör vi. Låt han inte få en till. Ah, nej. Gör vi detta? Boom, kom igen nu. Nu måste jag fokusera. Oh, gratis träff. Oh, där har vi. Nu har vi där. Där ja, härligt. Kom igen nu. Nu kör vi. Kör 2-2 när vi kör. MVN, sorry. Sorry att jag förstör för dig, men du i chatten, vi kör MVN. Det är min nya serie. Första matchen och serien. Första videon och serien. Vilket är grymt. Hoppas vi får. Ja. Jag blir utklassad. Alltså. Och det där är så konstiga hits. Om ni kollar. Om ni ser. Som ni säkert ser. Att man typ. Man blir inte knockbackad alls. Lika mycket känns som. Vilket är lite. Sjukt. Därför förlitar mig väldigt mycket på bowen. Vissa kallar det fegt. Jag kallar det taktik. Jag kallar det. Det krävs också skills för bowen. Så jag tycker att det var konstigt att folk.
klaga överdrivet mycket på det. Ibland, visst det är okej. Jag kan också bli lite frustrerad på Bow, men det är som där. Man får använda båda samma material också. Inte orättvis för någon. Bara för någon som hacks. Eller bara de som hacks. Vänta, va? 2-1. Shit! Jag är 2-1. 1-2. Det här... Nu ligger jag ganska risigt till. Okej, bra. Fortfarande pingen funkar. Jag ligger faktiskt väldigt risigt till. Nu måste vi köra. Fokusera. Okej, nice. Jag försökte ringa... Nej, skitigt. Det är nog sån där. Kom igen nu. Dual core. Försöka få... Det är väl ändå... Oscar. Om jag inte tror jag. Ja, han har accepterat. Ja, det är han. Nice. Okej, åh nej, inte den här igen. Nu kör vi, kom igen nu, nu har vi det här. Måste bara sätta igång. Köra lite nu. Lite äkta bowspam. Boom. Nej. Oh, wow. Okej, okay, nice. Shit, där flög jag inte lite. Alltså, det är sann hunda. Ibland bara boom, ibland vet det blir värsta så här hitlockfighten, blockhitfighten. Precis bredvid varandra. Man typ bara flyger där bredvid varandra. Ibland så flyger man typ 20 meter. Man, oh, hej då. Nej, nej, nej. Nej, den där borde jag fått. Kom igen nu. Han har det jobbigt där i hörnet. Kom igen här. Oh, nice träff. Då behövde vi. Nu har vi det här. Nu. Fast vänta, jag är jättelåg jag med. Oh, vilken träff. 2-0. Okej, okay, kom igen nu. En match till så kan vi få det till femte och sista rundan. Åh, vilka skott. Shit, jag behövde verkligen den där. Nu är Bowspam på riktigt. Okej, vänt. Bra. Han visar sin lite stil. Nu kan jag inte lägga den här. Kommer Bowskottet där. Åh, nu har han. Nej, sorry mannen. Det står 2-2 nu. Åh, GG. 2-2. Shit, det bara blir intens. Det här är läskigt. Punkt, punkt. Peng, 25. Bra. Okej, nu. Sista matchen. Det här är en liten bana. Vilket blir... man kan även Bowspamma på den. Sean, kom igen nu mannen. Nu kör vi. Härligt. Åh, få första träffarna. Åh, nice. 1-0. Haha. Jävlar. Det här är sjukt. Kom igen nu. Nu tar jag det här. Jag hoppas ni hejer på mig, inte han. Åh. Nej, inte laget. Inget kul med lag. Åh, nej. Nej! Lagget! Nej, shit. Nej, jag borde bara boostma utan. vad är min ping? Jag pallar inte köra. Den börjar gå uppåt. Nej, det gör den inte. 49. Funkar, det är dugligt. Eller ja, det är väldigt bra faktiskt. Men det här ser ju mindre kul. Jaha. Pingen är kvar. Delay, lite delay, ja. Ja. Okej, fortfarande. Om vi testar kasta fysiskt bra. Om vi rör på oss. Okej, go. Sen, nu kör vi. Få in lite härliga bow-träffar nu i början. Nej, inte lagget. Åh, lagget! Nej, det här är inte fair. Det här är inte fair för någon av oss. Jäklart. Väldigt ofär för han. Oh. Nej! Va? Nej, inte lagget. Okej, nu är det Bowspam på riktigt där. Vad? Pilarna kom inte ut riktigt som de ska. Okej, nu jävlar Bowspam. Ja.
Nej, Emil, nu jävlar. Nu är jag trött på dina dumheter. Ett HP! Oh my god, nej, nu måste jag bowspamma. Det här måste jag få. Nej, det är bowspam. Sorry, sorry Emil. Men nu är det bowspam för min del på riktigt. Ja, en träff. Nej, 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 inte en träff på mig. Han tradar hitsen, eller va? Vilket avslut! Vilket avslut är historiskt! Nej, va? Va? Vad hände? Hallå? Hallå, Emil? Emil? ja, jag vet inte riktigt. Vill man ha ett sånt där avslut? Det var inte precis epic. Nej. Ja. Det här var lite awkward. Vad tycker han? Vi kör först till 4. Vi måste fan, han måste få en till chans. Det där var, nej, vi måste få bättre avslut än sådär. Snälla, det där var inte rätt. Vad var det där? Nej, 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 det där var inte rätt. ja, just det. Ja. Så som det kan gå. Ja, jag vill inte ha sånt avslut. Vi kör bara för 24. Det finns ingen mer rätt än det. Men ja, vi återkommer till det blir 6:e omgången. Okej, okay, nice. Då kör vi på den här. Kom igen nu. Nu kör vi. En till vinst för mig så bör det vara klart. Jag vet inte riktigt. Jag tror inte det var med meningen att han skulle ramla ner. Det skulle vara väldigt ologiskt. Han kunde ha haft mig. Jag tror han fick en mer bow hit på mig allting. Så han hade ju det nästan. Kolla här. Man bara står bredvid varandra och slår. Det är väl sjukt. Där måste man typ kunna klicka snabbt. Men det är inte jag bra på så. Nej, det är inte någonting jag bör göra. Okej, kom igen nu. 3-2, kom igen. Vi tar det här. Okej, en träff. Nej fan, jag tror jag fick ut lite stilen. What? Mamma hörde. Nej, det är ju sjukt. Jag gillar inte de där fighterna. Jag kan inte såna svärdfighter. Nej, det är sjukt. Han äger mig i svärdet. Det blir bara dessa bow. Jag skiter här. Jag kan nästan concede den här matchen. Men. Kom, man står bara bredvid varandra. Han vinner ändå. What? Det är sjukt. Jag orkar inte. Nej, jag är fast. Oh. Okej, kan vi ta det här? Finns det något, finns det på kartan att vi tar det? Nej, det gjorde inte. 3-3. Det här finns inte. Det är fan bow spam som gäller. Okej, okej. Sista omgången. Det finns inte kartan att ta med svärd. Det är bara för sjukt. Det blir bow spam nu. Försöker få lite träffar som han kanske inte är beredd på. Kanske det som behöver ha taktiken. Nu får han pusha mig lite. Vi kör lite taktik här. Vilken dodge. Lite annorlunda men funkar det ju tydligen. Kolla lite bow spam. Lite feges bow spam. Och han tar mig i svärdet så det är ingenting ni behöver kommentera. Han tar mig i svärdet i alla fall för tillfället. På Switch speciellt. Det är ingenting jag vill gå in i. det kan kommentera om du vill. Men jag vet redan om det. Att han mår bättre med i svärdet men bowen. Kanske jag är snabbt bättre, jag har ingen aning. Jag vill inte att kommentera sånt där. Kom igen nu, nu tar vi det här. Nej, nej, nej. Jag skojar bara med dig. Det var dumt misstag av mig. Okej, nu jävlar. Nej, jag såg det där direkt att jag skulle förlora. Åh, nej. Kom igen nu, nu tar vi det här. 1-1 i 7:e och sista matchen. Kom igen nu, nu kör vi. Nej, det är 3. Åh, nej.
Vänta, vill han utmana mig i bowen? Kan gärna ta en bowfight om det är det han vill. Där ja. Nej, nej, nej. Inte ramla. What the fuck, det tror jag inte. Nej, nu är bowspam på riktigt. Nu är det ultimate bowspam. Nej, det är över, det är över. Nej, 2-1. Nej, det finns bara bowspam på kartan. Vad gör jag? Jag failar, jag pushar för mycket. Kom igen nu, nu kör vi. Vad är det? Fan. Där ja. Där ja. Utmana mig bow, Emil. Utmana mig bow, det är det jag vill. Dock vill jag inte det här. Det här var ju annorlunda. Tacks. Nej, inte laget också. Inte laget. Det är någon... Va? Gratis träffar. Va? Ah. Jag måste in i svärdet nu. Jag måste pusha med svärdet. Åh nej, han har mig. Han har mig. Åh! Åh, oh, satte sig på eld och vänta på det vattnet. Tack så mycket. Tack så mycket, Emil. Jag vet inte riktigt vad du håller på med. Du räddade precis hela den här rundan. Du hade mig. Mannen, jag var till slut på pilar. Jag hade... Shit, han räddade mig. Nu har jag fortfarande chansen. Nej, det där var sjukt. Åh, oh, fan. Det var för synligt. Alltså, jag är inte bra med elden längre. Jag är sämst med elden. Kom igen nu. Nu har vi det här. Nu har vi det här. Ja, det är GG. Ja, det är GG. 4-3. Nej, där fick jag ett rasigt. Han räddade mig. Han ramlade ner lavan också. Han ställde sig själv på eld. Och det här var slutet. Tack så mycket, Emil, för att du var med och deltog i det här. Jag kommer lägga hans kanal i beskrivningen. Pig Pig here. Ja, han kör själv väldigt mycket MCSG-videos. Allting, så ni bör kolla innan. Ja, tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Om ni gillar den här serien, det här är Intensa Fighting och allting, så ja, ta och likea videon och kommentera och subscriba. Så ses vi senare, ha det bra. Hej då.